Hanna Mikkelsen var med på turnén och hon såg också baksidan när hon allt för bra levde upp till Eddie Meduza-myten. Det var inget jag tyckte var roligt i alla fall. För du vet, det var så här. Om man skulle försöka vara någorlunda, Victor, så säger jag då musikerna, om du spelar, du träder bättre när du har druckit lite på scenen. Annars stod jag mer kanske stilla och rak, va? Men då var ju gränsen väldigt hårfin där mellan att vara lagom och bli för mycket.